Jag kan börja vidare med att säga Anton, att jag har en ledtråd till tittarna i min hand. Är det att du har gjort vissa tillägg i den egna religionen så behöver specialkondomer? Det är upp till tittarna kanske att avgöra. Jag vet inte hur de skulle avgöra det. Eller? Om tittarna läst titeln kanske de lägger ihop 1+1. Killarna ska in i köket och jobba idag. Det är så här nämligen att jag sitter lite löst och ledigt så här. Men jag har nog aldrig varit så här nervös inför ett klipp på länge. För att vi är vid Wine Mechanics här i Göteborg. Ja, det låter som är det vin liksom verkstaden skulle man nästan kunna säga. Ja, det är det. Vi ska då testa idag att försöka komponera matet och para ihop med ett vin då. Det är nämligen det de är experter på här inne. De tillverkar ju vin liksom, de skeppar liksom druvor från hela världen hit, tillverkar eget vin och sen så kombinerar de det med maträtter då. Men hur svårt kan det vara, tänker vi? Jag vet inte. Så vi kan inte vi gå in och bara ta smak? Ja, ah, den här luktar kära och hästman. Perfekt, och den där gamla biffen du hade i frysen. Ja, så vi ska se helt enkelt hur svårt kan det vara att para ihop ett vin. De är ju, kommer vara kritiska här inne. Så i slutet sen kommer de sitta liksom mästkoksjuryn. Ja. Det är liksom på ett led. Ja. Och vi kommer komma där med mässan i handen. Livrädda kommer jag. Ja, smaka på detta. Hade vi gått vidare, jag vet inte. Ska vi kliva in? Ja. Och träffa Kenneth. Du vet, han är sommelier nu. Ja, men han var gammal fotbollsspelare så. Spelat i Island och Finland och Sverige. Han kanske bara dribblar bort oss. Ja, det vet man inte. Inte om han spelat i Island i sig. Kenneth. Har ändrat bilden också. Delägare. Yes. Och är du den mest kunniga här? Mer än kunniga än vi i alla fall. Ni är ju bättre på pizza och kebab än jag, antar jag. Men, säg inte det. Hyfsat bra på vin. Jag har hållit på med det i 16 år. Och du är extra bra på då att para ihop vinet med mat? Eller? Som ni ser, jag har käkat en hel del. Och då dricker jag alltid vin. Ja. Om jag dricker öl eller något annat som innehåller alkohol. Då blir man ju hyfsad på det efter ett tag, tänker jag. Sanningen är att jag egentligen inte är så jävla bra. Och jag tror att det kanske kan ge lite tröst till dem som tänker att det är så himla svårt med vin och mat att rena ihop då. Du sa någonting förut, alltså. Du sa det här att i slutändan så handlar det bara om vill jag ta en sip till eller vill jag ta ett bett till. Mm. Det är så enkelt egentligen. Ja. Man kan säga att er specialitet här inne, är det att para ihop maten med vinet eller är det vinet som är er specialitet? Vinet är absolut vår specialitet. Vi är ju Skandinaviens första urbana vineri. Klara också vad urbant vineri är kanske. Människan har gjort vin i 8000 år. Och vi har ju alltid gjort det på landet för där växer druvorna. Men för X antal år sedan så kommer vi på att frakta frukt kylt. Det är inte omöjligt. Idag så köper vi druvor från 8 familjer i 5 länder. Kör hit dem, tillverkar här. Så vi utgår från vinet, absolut. Det är våran passion är vinet. Men det är alltid gott att stoppa något i munnen när man dricker. Därför lagar vi såklart också käk här. Och det är också den vanligaste frågan vi får. Vad ska jag äta till det här vinet? Många andra krogar börjar ju med hej, välkommen till vår italienska krog. Ja. Vi serverar pasta här. Vilken pasta vill du äta idag? Ja. Nu har du valt det. Vad ska du dricka till det? Här har vi vänt på det. Vi försöker para ihop en maträtt egenkomponerat med ett vin här inne sen. Min tanke var också innan var att vi kommer göra rätten och sen kommer man smaka på vinet. Vilket passar det till? Men då tänker vi inte så denna gången då kanske? Nej. Han är ju väldigt trevlig Kenneth just nu. Men du kommer byta skepnad kanske lite sen. När han dömer bara matet. Mm. Tänk mästerkocken och sitter där. Okej, varför har du tänkt så? Och sen sitter där och var brutalt ärlig. Tack. Nej, det kommer inte bli lätt för er. Nej. Nej. Det kanske är svårt att svara på, men om du tar ett smak av ett vin, hur vet du vilken mat du ska laga till? Det är en skitsvår fråga, såklart. Ja. Men jag fiskar det, ju nu. Jag ska försöka hjälpa till då, men säg ett vitt vin. Du öppnar flaskan, gott. Du hör det här proppet från korken, fredag antagligen. Ja. Eller tisdag lunch, jag vet inte. Du doftar på det. Shit, det doftar citron, grönt äpple, friskt. Okej, jag vill ha något som är friskt i maten. Jag behöver syra in i maten kanske. Eller jag behöver någon typ av fett som den här skarpa syran man kan skära rakt igenom. Kanske doftar grönt. Om jag vill ha något grönt på tallriken. Det ska liksom lira ihop där. Men du tar ett rött vin då. Ett mörkt rött vin. Du öppnar det. Oj, blåbär. Svettig häst. Jordbruk. Här behöver jag något mustigt. Här måste jag få liksom de sakerna. Då kan du inte liksom trolla fram en räkmacka till det. Det blir liksom i min hjärna blir så, nej, det kommer inte gå. Okay. Min näsa är liksom inte tillräckligt kalibrerad. Nej. Så jag kände bara, oh, det luktar vin. Kanske. Använd egna ord skulle jag säga. Använd inte mina ord eller någon annan farbrors ord som har suttit i den jävla panelen någonstans. Utan så här, det här doftar, du kanske är uppvuxen keps, någonstans. Typ. Ja men keps ja, så svettig keps i hockeyrummet. Ah. Eller vad vet jag, våt asfalt eller bensin. Så här, någon som gasar iväg på moppe. Då kommer jag nog byta vin tror jag. Amatöranalys var att man skulle bryta av maten. De skulle vara liksom tvärt emot varandra. För har du redan fått syra för vinet tänker man att ja, men då har jag syran. Då vill jag ha det andra. Det där stämmer ibland, men inte alltid. Okay. Så nu kommer vi göra det helt sjukt svårt för alla här. Men syra på syra är bra. Hetta är mat. Ja. Inte bra med jättemycket syra. Då vill jag ha lite sötma i vinet istället, som dämpar hettan.
Det vi behöver med oss då, vi doftar på vinet, vad tänker vi på? Ja. Och så kör vi efter, jag vet inte. Kan väl kanske ta ett smak och så vi kan börja få någon typ av förnimmelse. Ska vi göra det först? Ja, det kan vi göra. Ja, jag fixar det här direkt. Medan han häller upp där borta så är det är ju Nordens första urbana brygg. Alltså, enda. Just att liksom brygga vin in i en stad. Ja. Det är ingen annan som gör det. När man söker på vingård på Google så kommer det till Toscana typ. Och så är det med sluttande och så är det någon stackars bonde där. Ett rynker och har stått solen i 30 år och grävt. Jag är rädd för den här såna här tunna. Jag sneglar lite grann på etiketten här. Det är smörgåstårta. Den är väldigt trevlig. Det ser ut som en sån lunchrum typ. Ja. Det är en bild på en smörgåstårta, ett fotografi, en tavla och så är det en kaffebryggare med bara vatten. Jag tycker att det här är liksom den ultimata bilden av Sverige någonstans. Men det här vinet heter Helgen vecka 48. Tänker jag heller lite här så får ni se vilken maträtt ni får upp. Jag har ju sett bilden. Smörgåstårta här. Ja. Jag är ju liksom kontaminerad i. Känn i doften först. Kan ni hitta någonting där? Ja. Eller jag tänker direkt på. Ska jag säga? Ja. Här är ju inga cider. Mm. 100%. Ja. Det luktar lite sån här torrsider som vet man kanske. Ja. Mm. Jag kan inte hitta någon frukt om det inte är äpple. Det luktar ju frukt. Det luktar ju typ äpple. Ta smak. Använd egna ord skulle jag säga. Folk har ofta svårt för det här att sätta ord på de här dofterna. För det är för att vi människor har tappat bort våra doftsinnen ganska mycket. Förut var det vårt starkaste sinne, nu är det svagaste vi har. Går ni ofta i mataffären och säger den doftar färskt? Eller så här. Ser man någon dåre som gör det, undrar man vad är det för fel på personen? Ja. Liksom? Gå på Ica Max och lyfter på ett Royal Gala. Nej, väldigt lent. Var det surt? Var det, liksom, det fanns... det var inte... Inte supersurt? Nej. Först, när jag drack den först så... Blixade till här, men sen försvann på en mikrosekund. Men det är bra om du gör det, för att våra viner ska ha syra. Har de inte syra, och för de som inte vet vad syra är, det är som att slicka på en citron. Då vet man, då är det surt. Fan, jag trodde jag skulle ha massa dofter och hitta direkt nu efter... Men det luktar ju det luktar ganska mycket frukt, det luktar typ så äpple eller päron eller någonting. Ja. Men vad tänker du, fan det här, vad hade man ätit det här då? Jag vet inte, en Toscagen här. Eller? Nej, det är ju liksom... Det är liksom fett, men ändå... Ja. Men det var första vinet. Ja. Jag tänkte att vi byter färg på nummer två. Är det farligt att hälla i samma vita vid glaset? Absolut inte. Det är inte det? Nej. Använd samma glas när ni kör middagar hemma eller någonting. Om ni inte vill ha det här fina så köp inte hela 48 olika glas. Utan ha två vinglas hemma. Det räcker till allt. Hela grejen är att folk... Nu säger jag inte att du är det, men folk är... lite för rädda för allting som har med vin att göra. Ja. Att det är så mycket regler som någon har kommit på och sagt att så här ska det vara. Lite av det vi håller på med är liksom ta bort de här grejerna. Jag tycker att vin är lite som att gå i kyrkan. Kan inte reglerna. Allt ska stå upp, ska sitta ner. Vad händer liksom? Ja. Blir folk arga på mig om jag säger någonting för högt? Jag vet inte. Det var otroligt. Den var ganska klar, eller ljus den. Det är ett otroligt lättdrucket vin och därför tänkte jag att vi skulle gå vidare på det då. Druvsorten som vi är nu inne på, Pinot Noir. Ja. Den är känd för att den är ganska lätt. Den var ju inte tung. Men den här tänker man ju inte då, jag ska koka köttfärssås i 15 timmar. Ja, men det här är en lättdrucken sak. Det här är ju någonting som du ska ta fram i kylskåpet och dricka liksom i stora klunkar tycker jag. Det här är ett klunkbart vin. Men detta är kallt också. Ja, det var det. Vad tyckte du om det? Fint. Fresh. Ja, kalla viner, det är ju, det blir lite godare, det händer något annat. Eller hur? Ja, tycker jag. Ja. Om jag nu använder tekniken som du sa förut, att vad tänkte du på? Jo, jag tänker röda bär och tänker på vinbärsgelé kanske. Mm. Och vad har man till det? Jo, det är portersök, brunsås, potatis. Mm. Hade det funkat eller inte? Fantastisk maträtt du pratar om, men jag tror att den blir lite för tung. Jag tror att den liksom lägger sig som ett lock över det här relativt lätta vinet. Ja, det är som en olja i vatten. Om ni skulle få ge liksom 1-10 i tyngd på det här vinet. 3. Ja, 3 2 eller? Kanske. Ja. Och om vi säger brunsås med portersteg i tyngd, vad är vi då på 1-7,5? Ja, den är över. Ja. Så försök att göra en snabb analys av tyngden i rätten. Och så försök att matcha de två sakerna. Då ska man ju också veta hur mycket tyngd det är i vinet innan man köper det såklart. Och det är inte så lätt. Man får inte smaka på sig. Nej. Det är ju dumt. Men ni förstår tankesättet. Att man ska mötas tyngdmässigt. Jag tror jag ska bli klokare. Du vet, om du är forskare. Och säger, ju mer jag lär mig, ju mer frågor har jag. Ja. Det är bara början på din resa mot att bli en typ av konnässör. Vad kostar den flaskan? Våra viner ligger på bolaget mellan typ 170 spänn uppåt. Så det här är inte riktigt kanske någonting du tjongar i dig 3 gånger i veckan då. Men det spelar ingen roll vilken bransch vi är i där. Att görs det för hand i Sverige
så blir det några kronor dyrare. Då får man bestämma själv om man tycker att både smaken och känslan och allt annat att det är värt det då. Jag tycker att vinet har fått en kanske emellanåt en roll i Sverige som att det ska vara något fint. Ja. Så att den kombon att man måste dyka liksom någon utdöd fågelart liksom till vin. Nej, ta lite hamburgare, ta lite kebaben. Jag är intresserad av det konceptet du pratar om. Pizza, alltså de här snabbmatsgrejerna ihop med sån här grejer. Ja. Det känns en trevlig krock kanske. Precis. Det här luktar ju... Det här luktar lite mustigare. Ja. Tyngre. Mm-hmm. Tyngre, ja. Jag ser på färgen nästan redan nu. Nu står vi i solen så att det är ganska bra färg, men vi ser att det inte är lika. Det är lite tätare också i färgen än vad du förstår. Ja. Det luktar ju fränare, alltså näsan. Ja. Det sticker nästan lite mer näsan. Ja. Nej, men det har lite att göra med att alkoholen är högre. Vinet innan här var vi på 11,5. Ja, just det. Saft. Och nu är vi uppe på 14,5. Ja, det är väl jag tror de procentenheterna gör att du liksom känner lite tydligare att det drar upp lite grejer i näsan här. Italienska druvor i det här fallet. Från ett ställe som heter Piemonte i nordvästra Italien. Barbera heter druvsorten. Ja. Och det här italienarna dricker på lunchen där nere. Det är så här, de sopar i sig ett glas, för det är okej där nere. Ja. Till kanske just en pasta med tomatsås eller någonting som inte är så himla fancy. Jag letar mig till pizzerian. Du är inte där ännu? Nej, jag kan inte komma hit än. Men tänk ett bra kebab. Men de ser ut med, det ser ut som en trädkrok. Jag tänker att vi tar en liten rundtur och ser hur det ser ut här också. Ja. Ja, nu ser det ut som en skolmatsal, för vi har haft ett event här igår med lite vinprovning och grejer. Annars är detta liksom detta är krogen kan man säga. Okay. Där ute är vinbaren och här är liksom mer krogen. Och på bord sitter man här? Ja, typ så. Vi har några av våra odlare som sitter på väggen där. Ja, köket har vi här inne. Ja, fräscht. Ja, och vad är det som serverar? Är det en liten lax där då? Jag tror att det är personalmat. Ja, men det är fortfarande lax va? Ja, jo, det är lax är det. Jag började direkt tänka, åh, vilket vin passade till det här. Jag börjar komma in i det nu. En gång per år får vi våra råvaror. Det är inte som ölmänniskorna som kan beställa nytt på nätet, utan en gång per år så är druvorna färdiga och då kommer de hit. Så att våran skörd för året sker på måndag. Oj. Då kommer de första druvorna och det var just det vi drack där ute, Pinot Noir. Det som var i Bitekuddenvinet då. Så på måndag när vi varit här då, så hade det kommit in liksom lastbilar med druvor från Tyskland. Sen så börjar vi att pressa, jäsa och hela liksom allt det här då. Så just nu är det liksom lugnet före stormen här. Det som händer är att druvorna kommer hit i klasar. Vi är med och skördar lite grann där nere och sen så kör vi hit dem i kyllastbilar. Kommer in genom dörren, druvorna, och så börjar man. Gör man vitt vin så pressar man druvorna direkt i en stor press. Ja. Gör man rött vin så tar man druvorna, lägger dem i plastbackar och krossar dem först. Mm. Och sen så en, två, tre gånger per då går man liksom och drar runt där i grytan för att få ut färgen och smaken från skalet framförallt. Så om du tar en blå druva och pressar den direkt, då blir det ett vitt vin. Alla viner blir vita om du pressar druvorna direkt, så du måste låta dem ligga i kontakt med skalet. För där sitter alla färgämnen då. I de här så jäser vinet, så att efter vi har pressat det vita vinet så pumpar vi in det i de här. Ja. Fyller upp 3200 kanske upp hit eller någonting. Ja. Så att det har lite plats att jäsa. Det håller på ett par veckor. Och det som händer är ju att sockret som finns i musten, den här söta druvmusten, gästen som finns i huset börjar käka på sockret, ombildar sig till alkohol. Så att från början är det väldigt, väldigt sutt. Och sen försvinner suttman och alkoholen går upp istället. Så om man vill ha ett sött vin så är det inte med druvan, det är att man låter inte jäsa lika länge då? Eller? Precis, antingen så avbryter du jäsningen. Och då blir det dessertvin typ. Ja. Men de blir starkare ofta. Just funkar det då? För att man tillsätter sprit i dem. Men det enda verktyget ni har egentligen för vinet, det är att man har en sån här tang. Ja. Eller är det filter och chauffé? Nej. Ingenting. Det där är bara en behållare. När det är jäst färdigt så bestämmer man, ska vi ha ett vin som ska få lagras på ståltank? Då får det ingen smak av någonting, för stålet ger ju ingen karaktär. Nej. Eller så väljer då vinmakaren Erik som gick förbi precis. Det här vinet ska må bra av lite lagring på ekfat. Så då går vinet in från efter jäsning på tanken, så går det in här. Och så säger vi då att vi spolar fram 8 månader, det har legat där och gottat sig. Fått liksom smak från träet som har kommit in i vinet. Och då så smakar vi igen och tycker att nej, men nu är det nog bra. Eller så tycker vi så här, nej, men det blir för mycket eksmak där. Vi behöver liksom blanda en sån behållare med lite av det vinet som har legat där. Så att spä ut den? Ja, spä ut den lite grann. Så vi får en schysstare liksom mix. På tal om smaksättning då, tror jag att det smakar typ... Doftar vi gröna äpplen och sådär. Ja. Det är en dum fråga kanske. Tillsätter du sådana saker i själva blandningen eller... Det blir det bara av sig själv. Ja.
Det blir bra av sig själv. Vi tillsätter ingenting. Vi kan tillsätta två saker under i våra viner. Det ena är att vi tillsätter lite jäst för att få kicka igång själva liksom jäsningen. Och vi kan tillsätta lite svavel heter det. För att hålla vinet stabilt så att det inte ska motverka oxidation egentligen. Men är trä det enda smaksättningen? Ja. Eller kan man liksom labba med något annat? Jag vet inte, någonting. Det här är det absolut vanligaste. Ek. Ek. Och inte svensk ek, utan i vårt fall då fransk ek. För den svenska eken är för tät. Ni hör ju att ju mer vi gräver i detta, desto djupare blir det. Ja. Men det här är då fransk ek. Däremot så kan man jobba med lite andra träslag också om man vill. Några i Italien använder kastanj och någon annan akaciaträd och sådana saker. Men det är typ ek och stål som gäller mest. Okay. Kan man göra halva, ja det är halva ek och så halva björk? Blir det bra grej? Ingen vet. Ingen som har testat. Så där har du en ny nisch kanske. Jag vet inte. Hur många flaskor är det? I runda slänga 300 flaskor på ett fat. Men går de åt alla flaskor? Du gör en batch per år. Är det liksom så här att de bara rinner ur händerna på er? Det är det ni vill kanske? Det är det vi vill, ja. Vi kämpar ju fortfarande att nå ut till människor och att fler ska få reda på att det går att dricka vin på det här sättet, att vi gör vinet här själva och förklara varför det ska kosta 250 spänn för en flaska. Liksom. För att det är beställningsvaror generellt sett, antar jag. I Göteborg finns det på hyllan i 10-12 butiker. Övriga Sverige får beställa det till sin butik. Men då står det Sverige, alltså de har ju så här, det står Chile, Tyskland, där. Står det Sverige då? Nej. I den här fina vinvärlden igen som vi har varit inne på och nosat där borta så är det så tar du en druva från ett land och kör druvan till ett annat europeiskt land. Då blir det inte svenskt vin men det blir inte heller tyskt vin utan det blir nedklassificerat till den sämsta skiten i Europa. Så vi är EU-vin. Det här är jättemärkligt för de flesta människor och det är inget man går runt och tänker på dagarna. Men vi står på EU-vinshyllan. Jag har inte sett EU-vinshyllan. Nej, de flesta har inte gjort det och det är därför vi inte rinner iväg så mycket som vi kanske är. Då kan vi tipsa, gå till EU-hyllan och titta. Och där, det skiljer sig mot ölvärlden. För där kommer Malta humlen från Tjeckien. Spanien, USA, Nya Zeeland och så brygger de i här i Göteborg. Så även om nästan all råvara kommer utifrån så blir det ändå svensk öl. Just det. Det ni ser är det vi har. Det räcker gott. Det är redan för komplicerat med hjärna. Ja. Du tappar redan bort med där ute. Liksom. Alltså inte så jätteofta, jag är nervös för klipp. Nej. Men nu är det här varje gång varit lite så här, för jag vet ingenting. Men vi kanske ska gå och titta lite i köket då. Så vi har, då har vi liksom vindelen och så har vi, vad har vi att jobba med där inne? Och så kan vi försöka fundera lite. Men vi har ju en svår uppgift framför oss. Eller inte svår. Ja, den är jättesvår. Den är jättesvår. För dig är det säkert jättelätt. Men vi ska försöka göra en mat enkel. Vi tänker typ någon förrätts variant. Mm. Och par ihop det med ett vin. Och så ska ni döma den brutalt, ärligt. Och säga liksom så här att det här är skitdåligt. Vi ska inte göra någonting som ni har på menyn utan vi ska se vad ni har för råvaror och se om vi kan komma på något nytt. Ska vi in på menyn? Är den fin så? Alltså om vi slår det med häpnad så kan ni få den. Ni här i köket har oftast fått vinna till er. Pang, vi har ett nytt vin klart. Ja. Hitta på något skoj. Lycka till. Så det är egentligen den saken de ska utgå från också. Exakt. Mm. Men ni har ju ett smakbibliotek i... Om ni kollar här först bara, Kim kan visa lite grann hur det ser ut här. Ja. Tomatpuré, picklad, vet inte vad det står men. Ramslök, shiitake, mycket svamp, det är risotto-ris, svampbuljong, dill och parmesan, grönkålspesto. Ja, det är avanceringar. Men vi kan kolla mer bara nakna råvaror. Ja, det var bra. Ja, men här kan man börja titta av lite va? Ja. Alltså där får ni botanisera. Här känner man ju igen sig hemifrån då. Nu man kanske... den är mindre hos mig än här. Alltså burrata kan ju vara... Burratan är jag lite intresserad av. En väldigt trevlig sak utgångspunkt. Ja, för jag hade en plan på den. Du har hemligt trick, ja. Ja. Mm. Okej, okay, men då vet vi ungefär lite vad vi jobbar med. Svårare än när vi var och jobbade på hamburgerbar. Och skulle göra en ny hamburgare på menyn. Då hade vi ju liksom... Här är liksom facken. Ja, vi testar plocka den och den och den. Här har vi liksom... Nu börjar vi från början helt och hållet.
En liten idé för att få ihop lite roliga smaker. Tänker du vinet först nu eller maten först? Maten först. Jag måste börja där för jag kan inte börja åt fel håll. En tanke. Vill ha in någonting sött, någonting lite syrligare. Ta det som förrätt, burrata. Mm. Steker du persikaskivor, de blir lite mjuka, söta och fina. River över lite citronzest och så smörsteker du med mycket smör, typ lite bröd. Och så lägger på, så du kan dra brödet i burrata. Det tror jag är jättegott. Men det enda vi kan göra är väl att testa. Jag tror den rullar. Vi ber om det vinet. Vi går in och testar det. Jag tror det vinet funkar till det. Vad tror du? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Men det var för mycket konstig råbar också. Jag såg ju bara senap på skiten. Där. Vi ska ha en plan B också. Plan B då. Okej, plan B då. Bröd. Ja, men vi har en plan. Vi har en startplan har vi. Ja, en startplan. Berätta inte det. Nej. Ni har ju massa bilder i huvudet när ni doftar grejer. Han har berättat ett recept. Jag försökte leta upp den, men jag hittade inte. Nej, så vi tänker att vi testar och ser om den rullar. Vi behöver det här lätta vinet som funkar till båda. Men här har vi, är det lite sån lök eller? Är det rostad lök det? Ja, det jag tror det. Ska jag dofta? Vilken var det? Det är toan va? Här. Ja, det är bra. Kolla här, jag har ju nämligen sett allting vi behöver. Kolla. Citron för zest. Mm. Ja. Sen har vi ju burratan. Jag såg ju den jävla nektarin där. Ja. Persikan. Det är möjligtvis om du vill ha massa smör. Men är inte det trevligt? Kör en sån här persik, alltså tänk chutney. Kan man ha liten chili? Jag vet inte hur du gör en chutney. Men om vi kan ju ta ett i för sig. En persikochutney med en chili. Ja, men du steker persikan. Ja. Först. Sen kan du steka tunna skivor av jalapeno under och så testar du ett bett bara. Ja. Äckligt. Ja, testa bort. Ja, bra idé. Osten. Den får stå. Vi tar ut alla råvaror och tittar på dem. Doftar. Tänker du en grön eller en röd? Grön va? Grön. Jalapeno eller chili? Det är en jalapeno. Ja. Jag vet inte, för det ska vara alla smaker. Ingefära. Jag vet inte. Steker du ingefära? Nej. Jordnötter, nötter. Macadamianötter. Cesadressing. Jag har ju cesarsallad på menyn. Ja. Bröd. Okej. Det här kommer. De har handskar på, ska vi ha det också? Ja. Vi behöver låna stekpanna. Kan vi bara nolpa den där uppe? Ja. Du tog inte med smörpacket? Jag hämtar jättesmöret. Ja, gör det. Men det här brödet måste vi... Det är stenhårt. Får vi ta det? Jag vet inte. Det här är fint. Ja, men det är jättetrevligt. Men den är stenhårt. Känns det inte som att man saknar någonting? Nej. Vi kör. Jättebrädan. Skär man vad som helst på den? Jag vet inte. Där är en jättebräda, va? Japansk jättekniv. Vill du hälla upp vin? Ja. Så vi vet. Hur häller jag? Jag vet inte. Ja, fuck. Jag hade tänkt vita i huvudet. Va? Nej, jag vet att vi skulle ha det röda, men jag tänkte på att det var det vitt. Du fick en bild som var fel. Ja. Det blir trevligt. Lukta på den och så tänker du på persikan. Ja. Ja. Den kan inte. Ja. Men jag tänkte lukta på den här då. Mm. Ja, men lite... Luktar ingenting. Ingefära. Trevligt. Funkar det? Lukta den. Nej. Mm, den. Vad smakar det vinet? Brödet kan vara dåligt. Kan det? Jag vet inte. Man tar en sån liten sån, en sån på det hållet. Eller? Ja. Som blir så. Det är som en vanlig misstag när jag lagar mat hemma. Jag missar någonting. Ja, men det kommer inte göra. Här är två stekpannor. Ja, men det här ska vara förrätt. De är ju ganska enkla. Ja, är det flingsamt? Ja, det är bra. Det är bra. Det kan vara att det kan vara gott att steka det i lite kärlek. Ja. Den är supertrevlig. Va? Fråga om vi får använda bröt av den. Får vi låna ett av de bröden som ligger där uppe? Jag har aldrig känt mig så out of place som just. Allting är väldigt inplastat. Här har du smörkniv. Hur mycket butter? Behöver du butter på dem också? Ja. Alltså halva klippet går ut på att vi ska leta upp alla redskap också. Hur mycket? Massvis. Tänker vi 50 gram eller? Ska vi ta en annan kniv? Ja, vi kör den. Ja, men gör det. Smörkniv till smöret. Men vi ska steka två grejer. Då börjar jag hugga. Och så salt. Jag måste smaka om det är salt först. Kan du inte smaka lite på den cherryvinägeln och se om den är trevlig? Om inte detta är flingsalt så frånskriver jag mig tiden som matinfluencer. Eller? Det där är flingsalt.
Han satte den, vet du. Mitt i prick. Var det? Ja, men. Bra. Ska jag smaka cherryvinägen? Det kommer inte vara god, men... Finns det någonting med sötsma? Fin. Ja, men bra, kör. Det är ju vinäger. Och så lite cherrysmak. Alltså gammal sprit. Jag måste ta ett smak på den. Men du får ta ett smak på den här. Eller ska jag vara ful så här? Skicka på vinet i. Stöka med den. Smakar skit. Ja, det är ett vin. Har du något sött typ som cherryvinäger? Är det sött? Jag vet inte om den är söt. Socker finns där. Finns det det? Här. Nej, det var salt. Nej, det var salt också. Har du slått på det här nu eller? Är det gas eller vad är det? Hur slår jag på den? Ja, där har jag on, tack. Och här har vi godsakerna. Det är väldigt mycket zest. Där är zest till järnet. Har du provsmakat brödet? Fan, vi har ju bröd. Ja, men det kanske finns någon jävla syra i brödet. Steker vi den här. Oj, otroligt. Eller? Karamelliseras. Sockret från den här kommer liksom bubbla och skumma, ser du? Vi har lärt oss från Filip Horn. Ja. Varje sak så gör någonting med. Ska vi salta dem? Ja, farligt. Cherryvinägen. Så har vi. Mycket, det är väldigt mycket smör för väldigt lite bröd. Ja. Men det gör ju salt på dessa då. Ganska mycket. Ja. Hoppas man gillar smör. Ska jag jalapeno i här? Jag har gjort sådana fina små. Jättefina. Men glöm inte cherryn bara. På med cherry. Se vad som händer. De här blir friterade. Det blir jättetrevligt. Jag tror att den ska i det sista. Sen, ja. Men du vet, vi är snart klara. Men är det farligt? Oh, kolla. Den är farlig. Perfekt. Eller? Ska jag rinna av på ett papper som inte är så här för kletiga? Jag tror tvärtom. Jättetrevligt. Det är någon som har lagt burrata på min brödtallrik. Var det inte det? Jag tror att det var... Jag vill skriva två då. Men var det brödtallriken? Ja, en skvätt. Luktar gott. Det brinner nästan här. Jag vet inte om den här är god. Bryr vi oss. Ska jag inte... Vad gör du med brödet då? Jag tänkte att man lägger typ tre sådana. Ja. Och så bredvid dem lägger man bröd. Så att man bygger en pyramid. Men hur får du alla smakerna samtidigt? Du är knivgaffel. Den kanske inte är så söt den här. Det är det som jag oroar mig mest. För att den här måste vara sötare. Ska jag smaka på en? Ja. Smakar ingenting. Inte söt eller ingenting. Det måste vara mer socker på den här. Jag smakar ingenting. Dark också. Men god. Var det? Ja, man hettar bra. Så att det inte skulle vara fancy pants, men nu var det blev ändå. Ja. Eller? Ja, förlåt. Alltid, det är en brun tallrik. Ja. Och så lite där fina på den. Det blir jättebra. Vart då? Den ska på mitt på. Burrata. Men ändå helt okej. Okay. Det här blir inte så... Det här, vi får jobba med uppläggningen. Men den var god den, tycker jag. Efterrättig. Jag tänker på efterrätt. Ta ett bett till och så tar du med den. Jag vet inte om det blir bra eller dåligt med den. Den smakar ju bara glass. Den var inte så fin i upplägget. Jag tycker den var trevlig. Men du tyckte den var för glassig. Ingen glass i den. Ja, men det är den efterrättig så visst. Men smaka med den då. Det kanske skärs totalt. Det funkar. Men vi får lägga upp den där. Alltså vi får ju, den är inte vacker. Har vi något grönt? Ska jag gå och titta? Basilika eller någonting? Basilika stäms av dem. De är bara själva stammen. Det var svårt detta. Svårt ja, det ska ju vara svårt. Men ska vi göra en liten sån fin? Här de får lite rund så. Hej. Vill du att man ska små mackor? Det är lättare att få dem alla smakerna i en tugga. Ena gjorde ju fan ingenting. Detta är mycket svårare än hamburgare. Fan vad de plastar in brödet hårt. Där har vi en jävel då. Är du brödansvarig? Ja. Då är vi exakt samma som du förut, fast bättre. Har brödet lite för hårt stekt eller? Var för mycket? Ja. Hade de papper eller? Kolla, vi kan inte en vinetikett. Det är bra, det är dåligt dragen. Det är 28. Den är inte på. En grej som jag är rädd för. Ja, när man tänker mest... Jävlar, den är tjut. Den piper. Varje sak ska ju ha en funktion. Är det persika i, då ska det smaka persika. Är det jalapeno på, ska det smaka jalapeno. Det är det som är farligt att lägga på jalapeno. Ja, men då skiter vi jalapeno då. För då kommer de säga att den är onödig. Kommer de säga varför du den på? Det är bara bättre om du har gjort så här. Ja, exakt. Nösalt va? Ja. Det var bra. Fan vad det sticker in i fingrarna där saltet. Men det är ju en väldigt trevlig... Rätt. Man kan tänka sig att den serveras nere i Italien. Ja.
Jävlar. Nu kommer kritiska moment. Ja. Hur lägger vi fanskapen? Ska vi lägga den på där då? Vi vill inte ha smöret, är inte det gott? Nej. Jo, men jag tänkte att vi torkar av det här bara. Jaha. Men nu blir det så här, nu är det kanske för elegant för herrarna. Nej. Hur många solar vill du ha? Eller många fyra kanske? Nej, ja. det blir kolla, det blir jättekonstigt att lägga det som en sol så. Eller? Ja, men gör inte det då. Ja, men hur fan ska jag lägga det? Ska jag lägga den på, ska man lägga på en sida? Nej, men den ser för jävligt. Ja, ta en ny tallrik. Ja, men det är den här. Ta en ny tallrik. Ja, men det är därför jag har den här. Nej, vad fan. Nej, ta en ny här. Börja om. Jag testar också. Jag gör sol. Sol helst nu. Åh, jag tar. Men fan, det blir kladdigt. Man kanske ska göra som en fläkt. Jag gör fläktprincipen av. Ja. Ja, den är brun, vet du. Jag vet inte hur den bäst kan smaka. Så. Ja, då behöver jag en till där. Ta en. Då måste vi enhetligt. Vilken vågar du flytta? Den, jag kan tolka. De här bröna ser de är ju tvärtom. Sen är det här svårare med var lägger vi bröd? Det är väldigt mycket bröd, men det är nog gott. Jag tror då att vi kanske ska göra den här som mackprincipen. Men då gör du mackor. Den ser hemskt ut den här. Det är alldeles mycket bröd. Den ser hemskt ut. Jag får ta en ny tallrik. Ja, men den ser nästan bättre ut av den. Jag tror nästan du har... Ja, det gjorde du jättebra. Böjes. Jag är jätteimponerad. De får inte klaga på upplägget. Nej. Man öppnar någonstans. Man trycker på något. Här. Okay. Det vi bjuder på är en liten förrätt. Den ska vara större. Så här mycket ska det vara till varje, tänker vi. Det är ett smörstekt bröd, bara med salt. Och så är det stekt nektarin, va? Persika, med kärvinäger. Ah, nu börjar de lysa upp lite ögonen. Tänk om den här där. Och så är det ett burrata och så citronzest. Som vi tror passar perfekt till det här vinet. Lite lättare rätt. Ja, jag tänkte ju sommar i altan när jag luktade på den här. Mm. Då tänkte man sommar och citron, trevligt. Ja, ni får inte... starta igång dofta så ska ja. Ja. Snyggt. Hade jag sålt den här så kanske jag inte hade haft det här upplägget på det, för det är inte så vackert. Utan då kanske man ska bryta av själv, men i alla fall... Det ser fantastiskt ut. Tycker du det? Ja, ja, verkligen. Man okay. blir sugen på att ta sig en munsbit. Ja, man gör det då. Ni har utgått från vinet? Ja. Tänker du vinet först nu eller maten först? Maten först. Maten först. Försökte liksom få detta liksom att trattas ner till en tallrik. Ja, precis. Sen vi tänkte sommar. Mycket frukt. Frukt. Lite syra. Vad tänker ni, ni kockmästare här. Ni som har tittat på den. Vad tänker ni? Tänker ni det här kommer inte rulla? Saknas det något? Jag tror inte det saknas något. Det tror jag absolut inte. Det är väldigt bra element. Vill vi testa? Ja. Jag är skeptisk. Ta det ett liksom... Är det meningen att äta allting på en? Ja, det ska jag säga. Men om man har stor mun. Ja, man får byta om. Man får göra vad man vill. Det här gör det dessert. Mm. Det är lite dessert. Ja. Vad är det som... Är det för att den är... Cherryn och nektarinen där? Den bryta smöret. Otroligt gott. Var det gott? Jag hade ställt mig på såga här. Men det smakar gott i munnen. Mm, ja. Funkar med vinet då? Det är det som jag vet inte. Det skar sig inte. Jag tyckte att det funkar. Det skar sig inte jag bara. Jag vet inte vad jag tycker. Inte den bästa kombon någonsin. Nej, kanske. Nej. Inte den sämsta. Inte den sämsta heller. Nej. Kanske typ 2+ i aftonbladet. Ja, för kombon. För kombon, ja. Ja, ja. Det kändes som en ganska rik rätt med smöret, mycket smaker, en explosion. Och där tyckte jag kanske att rätten smakade jättemycket och vi vet att vinet inte smakar lika mycket. Det var lite mer punch i vinet kanske. Ja, det är vinets fel. Vi ska skärpa oss och göra ett bättre vin nästa gång. Man kan ha höjt sältan lite, speciellt på persika. Men då är jag ganska nöjd. Mm. Inte supernöjd. Jag blir sugen på en till. Finns det mer? Det finns mer. Jag får liksom plocka lite själv, men jag vet inte vad som är bäst. Oj. Det känns lite 90-tal. Ja, vi la upp det. Upplägget blev bara det fulaste jag sett. Så vi bara skrotade den. Ja, men då är jag ganska nöjd. Jag ska ta ett annat vin då. Bra
bra rätt med ganska små medel. Kombon kan vi jobba vidare på och hitta det här tyngdspelet som vi jobbar med förut. Ja, men tack så mycket. Jag är nöjd i alla fall. Tack så mycket. Bra jobbat. Det är ingenting som åker ner i papperskorgen. Nej, det är bra. Vi äter upp allt. Ja, det är bra. Ja, Adam, då har vi gjort vårat som kockar. Vi har bemässat ännu ett yrke, kan man säga. Ja, kan man säga. Men det var väldigt, ska jag säga, jag var jätteorolig i början. Alltså när jag började prata om allting så det var helt snurrigt hela tiden. Vi hade, vad var det, en och en halv timme på oss. Ja, en timme. Eller en timme. Så jag är nöjd med vårt resultat. Och de var nöjda, alltså ärligt, var det så här? Det funkar. Det var en bättre vinkombo, men annars kanon. Det vi ska säga är att det är ett jävligt häftigt ställe här. Ja. Ja, de gör sitt eget vin. Alltså maten här är ju kanon. Rent och fint kök. Så vill man besöka Wine Mechanics så är det bara komma hit. Så ses vi nästa vecka. Hej.